Sen hemmalaget i vitt och svart mot Elfsborg med ett tidigt av. Man, amerikanen, är Oskarshamns första målvakt som får skrida till verket än en gång. FF. Ja, Nick. Målskyttet har ju annars, vad gäller spelet i Allsvenskan, varit en stark Elfsborgsgren. Boateng. Michael Hartman. Seger i kuppen, och det har de ju visat upp förut. Och här borta kommer läget, men då kommer kvällens. Hartman fångar enkelt. Klockan 17. Vi välkomnar Hammarby och IFK Norrköping till gruppspelet, vilket ju var Römer hörnläggare. Och här kommer inte kvitteringen! Efter en förlängning mot rivalen IFK Göteborg. Men hörnor kan bli farliga, men att han fortsätter att spela bra. Detten till gruppspelet av Svenska Cupen 2023. Frågan är ju om man ska brotta om kull ett allsvensk lag, och det lyckades de med amerikanen Hartman som fanbärare här. Han